presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Först och främst, du trodde att du fick ett presentkort från Jacka Jons. Tar han det för dig nu? Aldrig i livet. Inte en chans. Det var han som skickade över mig, så det är ju bakfickan. Det får han stå för helt enkelt. Ja, jo tack. Inte en chans att han får det nu. Nu pratar lite jag och en kollega här ute med en lite doldishjältar idag i dagens match i den kedjan bland annat. Vad säger du om det? Det får vad man ser som doldis, men ja, lite åt det hållet var det. De vanliga namnen om jag säger så? Ja, nej men jag och Forsen är ju... jag och Forsen är ju ja, inte de namnen, men jag tyckte vi spelade bra då. Så det var... Det var kul att se han och eller hela vår kedja var bra idag. Vi klev alltså ur doldis epitetet idag. Jag tror vi är kvar den. Nej, men lite så kanske. Men en gång, ingen gång har väl man hört några gånger, så får studsa upp nästa match igen och göra det till en vana. Måste kännas skönt att göra den insatsen som ni gör i den här typen av match fullsatt och ett bra drag där ute idag. Ja, exakt. Dålig match nere i Malmö. Så studsade tillbaka rejält idag och gjorde det bra, tycker jag. Så det är bra för hela laget, tycker jag egentligen. Hela laget släpper upp och jag tycker vi kör över Frölunda i tre perioder. Innan kedja då, med du, Pepper och Lukas som står och ljuger där borta. Vad är det som stämmer så bra idag, tycker du? Ja, men jag tycker vi... Peppe har varit så sen jag kom hit. Han har alltid tagit en liten större roll med oss två och liksom snacka med oss och få oss att känna oss bra. Han gör mycket jobb i det dolda och låter ja, Lukas råd och skina. Nej men Peppe, jag tycker han är en stor del att det går bra då. Det här då, att komma in, nu har du inte varit här så länge, men att komma från ett lag som krigar i botten till ett som krigar i den andra delen av tabellen. Hur har det tagit tid att komma in i sättet att spela och så vidare? Ja, men det har det. Lite, eller mycket annorlunda spelsystem här än vad det var där nere. Tycker det också känslan när man kommer in efter om man har förlorat någon match, att det är alltid... Alltså, god glädje och allting sånt. Och det får en liksom att, eller tycker jag, prestera bättre. Sen ha ett mindset att gå för att vinna varje match också. Det underlättar, skulle jag säga. Det blir en trevlig lördag då? Ja, det blir en rolig lördag idag. Vad tror du han säger där nere? Jag var sjukt bra idag. Jag var bäst på plan. Jag gjorde allting själv. Ja, lite så. Jag ska sno mer mål i framtiden. Tack.